30 då, eller 33. Bestämdtalen A, B och C, så att grafen till funktionen skulle skriva här nu då. A är lika med B är lika med C är lika med. Så och vi har grafen Y är lika med AX upphöjt till 2 och därmed BX och därmed C i punkten 0 och 1 istället. Så om vi har 1 är lika med 0 är det, 0 är det också, och därmed C. Så har vi C är lika med 1. Det skriver jag direkt där. Och då har vi den andra. Och här linjen Y är lika med, jag ska skriva den på annan färg. Y är lika med X minus 1 till tangent i punkten 1 och 0. Så det betyder, tangens betyder att ja, om den ser ut så här så har vi 1 och 0 här då. Så. Ser ut så i alla fall. Det betyder att den här är samma som y-värde. Okej. Det vill säga om jag ska ta y prim på den här funktionen så har vi y prim är lika med 2ax och därmed b. Och den här linjen har k-värde lika med 1. Varför det? Det vet vi här. Den här egentligen, den där blåa som jag har skrivit, y är lika med 1x minus 1, så mitt k-värde är 1. Så om jag kan använda den så har jag y prim x måste vara lika med 1 också där. Så har vi 2ax och därmed b är lika med 1. Det är en av mina ekvationer. Men den skulle gå igenom den punkten. Så har vi 2a multiplicerar 1 och därmed b är lika med 1. Så 2a och därmed b är lika med 1. Det ser bättre ut. Och nu, om vi ska tänka på den här funktionen en gång till med den här punkten, så har vi y är lika med ax upphöjt till 2, därmed bx och därmed c i punkten 1 och 0. Så har vi 0 är lika med a multiplicerar 1 upphöjt till 2 och därmed b multiplicerar 1 och därmed 1. Så om vi sätter båda led med minus 1 så har vi minus 1 är lika med a plus b. Då har vi två linjära ekvation som vi kan använda. Så har vi a plus b är lika med negativ 1. Och sen vi har 2a och där är b är lika med 1. Så om vi subtraherar varje term då a minus 2a blir negativ a. Den här blir 0. Så har vi lika med negativ 2. Då har vi a är lika med 2. Så här a är 2. Och det är bara b kvar. A plus b är lika med negativ 1. A är 2. Och därmed b är lika med negativ 1. Så tar jag båda led med negativ 2. Nej, så tar jag båda led med 2. Så är b är lika med negativ 3. Så har vi b är negativ 3. Och då bör funktion lika ser ut så här. A är lika med a som är negativ, som är 2. Så 2x upphöjt till 2. Så tar jag med 3x. Och därmed